Vi fortsätter nu med härdning och deformationshärdning. Om jag ska välja en härdningsmetod som är lite extra viktig att förstå så är det deformationshärdningen. Det är för att det är viktigt att förstå effekterna av att plastiskt bearbeta material, till exempel valsa plåtar, smida detaljer och så vidare. Det är det vi ska prata om här då. Vi börjar med det som kallas deformation och tittar återigen på atomnivå. När vi har en elastisk deformation, vi drar i en stång, eller så här drar vi inte i stången, vi lägger på en last, den blir något längre, den deformeras. Då blir det atomerna förs lite ifrån varandra. Men det finns ett motstånd i form av en bindning som vi kan kalla en fjäder. Vi tittade ju på detta när vi pratade om material på atomnivå. När vi släpper lasten så återgår atomerna till sitt ursprungsläge. Det är där vi har vårt elastiska område i dragprovkurvan och Hookes-lag gäller. Vi har ett linjärt förhållande mellan spänning och töjning och elasticiteten för materialet beskrivs med elasticitetsmodulen som vi kunde då härleda bak till bindningen mellan atomer. Om vi nu går vidare och går över det vi kallar sträckgränsen och vi har en plastisk deformation. Det är samma här, vi har ingen last, atomerna ser ut så här. Vi lägger på en last som då är högre än sträckgränsen. Då börjar våra atomplan att glida. Det här slips, våra dislokationer åker vidare så att säga. De rör sig genom materialet. Och sen när vi släpper på kraften igen så har vi en bestående formförändring. Atomerna hittar inte sin väg tillbaka till ursprungsläget och vi får en bestående deformation, den plastiska deformationen. Här har vi en elastisk och den plastiska. Den elastiska fjädrar ju tillbaka precis som för den elastiska deformationen. Men kvar har vi då den plastiska deformationen. Den som vi inte blir av med. Okej. Vi ska dra ett litet exempel här. För ni är ganska duktiga i hållfasthetslära så ni känner ju till spänningar, kraft genom area. Och vi ska titta på ett fall här där vi drar i en tråd genom ett verktyg som gör att tråden går från en diameter till en annan, till en lägre diameter. Vi pressar den här igenom, en tråddragning. Från början har vi 10 mm i diameter. Vi drar med 15 kN och när den kommer ut på den andra sidan är den då 8 mm. Vi känner materialet som vi använder oss av och det har en sträckgräns på 150 megapascal och en brottgräns på 300. Vi försummar friktionen här i denna beräkningen. Vi gör det bara lite enkelt. Vi kan kalla det ett överslag. Okej, hur stor är spänningen innan diametern reduceras? Det är första vi ska bestämma. Och sen ska vi kolla, medger denna spänning en formförändring? Är den högre än sträckgränsen? Hur stor blir spänningen efter reduktionen, det vill säga här? Och sen ska vi reflektera lite av vårt resultat. Vi börjar med A. Hur stor är spänningen där diametern är som störst, 10 mm? Kraften är 15 kN och vi delar på arean, 10 kvadrat gånger pi delat med 4 för att vi räknar med diameter. Vi får 190 megapascal. Då 190 är större än 150 som var sträckgränsen så kommer materialet att deformeras plastiskt. Så ja, spänningen medger en formförändring. Vi är uppe i det plastiska området. Nu ska vi titta på hur stora blir spänningen efter reduktionen. Det vill säga, hur blir det här? F genom A, ja det är fortfarande 15 000 som vi drar med. Och arean här när vi har reducerat är ju diametern 8 mm. Så det är 8 kvadrat gånger pi genom 4. Genom 4 för att vi räknar på våra diametrar. Nu får vi en spänning på 298 megapascal.
Och ja, då får vi reflektera över svaret här. Okej, 298. Ja, men det är ju mycket, mycket större än vår streckgräns. Och ja, vi kan säga att vi i princip får vår brottgräns. Det är bara 2 försumbara megapascal till vår brottgräns. Så det här känns ju väldigt märkligt. Om vi ska dra den här tråden här igenom, så känns det som att på den sidan kommer tråden gå av. Men det gör den inte. Utan i denna processen, när vi liksom trycker ihop materialet till den mindre diameter, vi plastiskt formar det, så händer någonting med materialet. Vi får att materialet deformationshärdas. Det får en högre styrka. Så det är det deformationshärdning handlar om. Och det bygger på att när vi kallbearbetar, som vi gör här, vi pressar ihop vår 10 mm till en 8 mm diameter, då ökar dislokationerna. Det händer när vi kallbearbetar. Och när vi har fler dislokationer, så hindrar de varandras rörelser. Och materialet blir starkare. Vi får en högre sträckgräns och brottgräns, men det blir mindre formbart. Det blir mindre duktilt. Och all kallbearbetning är möjlig på grund av att materialet deformationshärdas. Hade inte materialet deformationshärdas, så hade vi inte kunnat dra den här tråden. För då hade ju tråden gått av på andra sidan. Eller hur? Plastisk deformation då, ett krav. Och det är ett krav att att det ska deformationshärda, så måste vi deformera det plastiskt då. Annars så blir det ingen deformationshärdning. Vi ska titta på dragprovkurvan. Så här, spänning som funktion av töjning, det är ju vår dragprovkurva. Lutningen här i det elastiska området är ju elasticitetsmodulen. Vi har en streckgräns, det är när det lutade, konstant lutning, går över till en böjd form istället, ett plastiskt beteende. Toppen på kurvan är vår brottgräns. Om vi belastar upp här, upp i det plastiska området ända hit, säger vi. Och sen avlastar vi. Då får vi en bestående formförändring, en permanent töjning här. Och när vi avlastar, så följer det lutningen på E-modulen här. För det är så mycket det fjädrar tillbaka. Okej. Då går vi vidare och tittar på om vi gör detta en gång till. Nu har vi belastat upp, vi har avlastat. Sen tar vi samma provstav och gör samma sak igen. Här är vår gamla kurva. Men nu så börjar vi, tar vi om provstaven, sätter in den i vår dragprovmaskin och drar en gång till. Uppåt, uppåt, uppåt. Och då märker vi här att då kommer vi passera vår gamla sträckgräns. Vi kommer gå högre upp till en ny sträckgräns. Upp, följer den kurvan egentligen, upp till en ny sträckgräns. Och sen ökar vi och sen kommer vi till brottgränsen. Och sen när vi avlastar, så hamnar vi på en ny permanent töjning, E2. Det är inte så intressant. Det viktiga här är att titta på skillnaden i våra dragprovkurvor. Första gången så skulle den sett ut så här om vi hade fullföljt. Andra gången om vi fullföljer, så skulle den fortsatt hit. Så att vi har en högre sträckgräns. Vi har en högre brottgräns, men vi har en brotttöjning som blir lägre. Så att det töjs mindre mellan sträckgräns och brottgräns. Sen är det. Det är bara en liten sträcka till, sen är det brottgräns. Gör man om det ytterligare en gång, så hade man kommit upp till sträckgränsen, och sen hade det bara ett lite tag, så hade vi hamnat på vår brottgräns och materialet hade gått av. Så det hade deformationshårdnat samtidigt som det då hade härdats. Så att säga. Högre hållfasthet men mindre formbarhet.
Så, högre sträckgräns, högre brottgräns, men lägre duktilitet, mindre formbarhet då. Några exempel på kallbearbetning. Man valsar plåtar till exempel. Det kan vara att man smider saker. Det kan vara vevaxlar till bilar som produceras på detta sätt. Bultar. Gängorna till bultarna kallsmids också vid masstillverkning. En tråddragning har vi redan haft som exempel. Och strängpressning som är väldigt vanligt när man skapar aluminiumprofiler. Det är kallbearbetning allt det här. Det kan dock efterföljas av en värmebehandling. Det kommer vi till senare. Men processen här är att vi kallbearbetar. När vi kallbearbetar så reducerar vi ju en area. Och den reduktionen kan vi kalla ett kallt arbete, cold work, brukar CV kan man se på engelska där, eller reduktion, reduktionsgrad. Om vi tar procentreduktion, då tar man ursprungsarean minus den slutliga arean delat på ursprungsradien, så får vi den procentuella minskningen i area. Den reduktionsgraden, den påverkar vår hållfasthet för materialet. Så då kan man göra kurvor här eller diagram som visar reduktionsgrad som funktion av sträckgräns, brottgräns och duktilitet eller brotttöjningen då. Och här, det är ett okänt material, jag har ritat denna kurvan, men det är liksom ett exempel. Men vi ser här har vi väldigt liten reduktionsgrad, det säger 10%, så ökar sträckgränsen något och brottgränsen också. Ökar vi reduktionsgraden, då ökar både sträckgräns och brottgräns och de kommer närmare varandra också. Så säga. Har vi kommit till sträckgränsen så har vi bara en liten bit till brottgränsen. Formbarheten minskar ju, så duktiliteten minskar. Det vi kallar också brotttöjning. Jag vet att i nästan all litteratur så heter detta brottförlängning. Men jag har så svårt för det. För att vi räknar ju, en förlängning är för mig i millimeter. Och en brottförlängning anges inte i millimeter utan det anges i procent. Och då är det för mig en töjning. Så jag tycker att mycket litteratur har fel där. Så här går jag min egen väg kan vi säga. Okej. Reduktionsgraden, det är då reduktion av area, men i vissa sådana här diagram så står det en geometri här. Det kan stå en reduktion av diameter i procent, reduktion av en tjocklek på en plåt. Så det är viktigt att man ser vad det är man ska reducera för att det ska bli rätt när man läser av diagrammen och räknar ut sin reduktionsgrad. Jag har inte med hårdheten här, men även hårdheten som man kan mäta i Vickers till exempel, ökar med en ökad reduktionsgrad. Vi fortsätter med ett exempel. Vi fortsätter med vår tråddragning och tittar på reduktionsgraden då. Här har vi vår tråd, den har fortfarande 10 mm där och 8 här. Och så ska vi då bestämma mängden reduktion för processen. Hur mycket har arean reducerat från innan verktyget till efter? Och sen ska vi bestämma de slutliga egenskaperna för tråden. Och sen i slutet ska vi bestämma hur mycket trådens diameter maximalt kan reduceras till utan någon mellanliggande värmebehandling. Så reduktionen, då tog vi ursprungsarean minus slutarean delat på ursprungsarean gånger 100. Då ser ni här att det var väldigt mycket fyror och pi. De går ju korta bort. Så att egentligen är det bara diametrarna i kvadrat man behöver använda. Men det här är ju lite viktigt för att när vi tittar på area och diameter så är arean beroende av diametern i kvadrat. Det ser ju inte riktigt ut så om man ska titta på arean av en plåt med en tjocklek. Då är den bara beroende av tjockleken. Så var noga med detta när ni räknar reduktioner. Då ser vi att vi reducerar arean med 36%. Här. Då kan vi gå in,
rita in här. Då har vi 30, ja, 36 ungefär här upp. Vi läser av på sträckgränskurvan, brottenskurvan och brotthöjningens kurva här då. Och då ser vi att vi har en ny sträckgräns på 380 megapascal. Vi har en ny brottgräns på 430 och en ny brotthöjning på 9%. Om ni kommer ihåg sen uppgiften innan så hade vi ju 150 megapascal från början och vi hade 300 megapascal i brottgräns från början. Och sen när vi räknade ut spänningarna så på denna sidan så blev de ju högre. Men de är fortfarande under de här 380 och 430. Så kika gärna på den uppgiften igen och jämför med detta då. Om vi ska titta på hur mycket vi kan reducera vår diameter, om vi har 10 mm vid denna änden, hur smal tråd kan vi göra i ett enda steg? Ja, då tittar vi här, 80 går kurvan till, men jag tänkte att vi tar i alla fall 75. Det kanske är väl också att ta i. Men vi tog 75, 0,75 i reduktion. Då har vi ju 10 från början, vi ska räkna ut den slutliga diametern och sen har vi ursprungsdiametern i kvadrat. Vi kan bryta ut den i kvadrat och då blir det 10 och sen inom roten 1 minus 0,75. Och då hamnar vi på att vi kan skapa en 5 mm tråd av den här 10 mm om vi har de här materialparametrarna då. Om vi ska göra den smalare så är vi tvungna att värmebehandla och återställa materialet till vad det var från början. Och det kommer ju nästa föreläsning handla om och det handlar om just om glödning och värmebehandling som då ska reducera vissa effekter främst från då våran kallbearbetning. Man kan också säga så att det är för materialets skull så kan vi göra hela reduktionen i ett enda steg. Det påverkar inte, vi kan inte reducera mer för att vi gör det i flera steg för att deformationshårdnaden sker där ändå. Sen kan det ju vara att vår utrustning gör att vi kanske ändå måste göra det fler steg. Men vi kan inte tro att vi kan reducera till mer än 5 mm om vi gör det försiktigt i många steg. För att reduktionens totala mängd är det som styr vilka slutliga diameter vi har. Så. Då plastisk bearbetning är möjlig så kan vi genom reduktion härda och forma materialet. Förutom det så får vi väldigt bra kvalitet på ytan och bra dimensionstoleranser då. Och i och med att vi slipper tillföra värme så är det ett relativt billigt sätt att massproducera. Det ser man till exempel med tillverkning av bultar och gängorna där. Det finns även några begränsningar och nackdelar med detta. Och det är ju att material som är spröda, de kan vi inte, då är vi begränsade hur mycket de plastiskt kan deformeras. Så att där har vi liksom ett problem att använda de här kallbearbetningen. Och att efterhand vi har gjort vår formförändring så har materialets formbarhet minskat. Och även korrosionsmotståndet försämras vid en kallbearbetning. Vid den här kallbearbetningen har vi sagt att ytan blir påverkad och det ger ju då spänningar i ytskiktet. Om vi valsar ut en plåt så får vi lite inre restspänningar i ytan, de delarna som valsarna har gått emot. De här spänningarna kan medföra att detaljen slår sig vid vidare bearbetning och användning. Så om man plockar väck lite material så släpper man loss de spänningarna just när man plockar bort det och då kan plåtarna slå sig. Det kommer finnas ett exempel på just detta lite längre fram i spellistan. Och det sa vi det här att man kan bara göra det till en viss grad och sen är det ju också så att om du valsar en plåt så har du en valsriktning och då kommer du ha olika egenskaper i valsens riktning jämfört med tvärsplåten.
så att du kan få olika egenskaper, och det kan vara viktigt att hålla reda på när du senare kanske ska pressa någonting av en plåt. Så då, och då kallar man det olika egenskaper i olika riktningar, heter att man har anisotropa egenskaper. Jag gillar ju att titta lite på våra datablad för att koppla till vad händer med materialet och hur påverkar det våra materialegenskaper. Om vi tittar på det här aluminiumet till exempel, som är, då står det varmbearbetat, då har vi sträckgränser här, brottgräns och brotthöjning. Sen har vi hårdbearbetat, då har vi deformationshärdat det. Och då ökar sträckgräns, och brotthöjningen minskar avsevärt. Hårdheten ökar till 45 bickes jämfört med de här 20 och 15 så här uppe. Och då ser ni här står glödgat. Jag har redan nämnt det att man värmebehandlar lite grann. Och då har man värmebehandlat det hårdbearbetade materialet. Värmebehandlat och fått ner sträckgräns. Det beror lite på hur mycket vi glödgar materialet, men här har man då fått ner sträckgräns, så ökat brotthöjningen något och minskat hårdheten. Men man har fortfarande en högre hållfasthet än för det varmbearbetade materialet. Så det är en kompromiss. Vi kanske inte vill ha det så icke-formbart. Men här. Då så har jag snackat på här igen. Jag gillar egentligen mina räknekurser lite bättre, för jag tycker detta blir lite enahanda med allt snackande. Men jag fortsätter snacka i nästa föreläsning, och då handlar det om glödning och de här efterföljande värmebehandlingarna för att delvis återställa materialet efter en kallbearbetning eller ta bort några av de här dåliga bieffekterna då. Vad ska ni kunna nu då? Jo, ni ska absolut kunna skillnaden mellan elastisk och plastisk deformation. Ni ska kunna visa med dragprovkurvor hur ett deformationshårdnade yttrar sig på dessa. Tänk er olika dragprov efter att man har plastiskt deformerat materialet. Sen tycker jag att ni ska ta reda på ett antal vardagliga detaljer som kallsmids och fundera över fördelarna med tillverkningssättet samt varför kallsmidning används för just dessa produkter. Man kan titta liksom lite bakåt i tiden, kanske inte så vardaglig produkt, men titta lite på de här gamla svärden och sånt. Vad gjorde man med dem? Hur tillverkade man dem? De här som är insnöade på att tillverka knivar, de brukar vara väldigt duktiga på just det här med deformationshärdning. Så, det var allt med detta superviktiga avsnitt när det gällde härdningsmetoder. Stort tack för att du tittade. Denna film ligger på en spellista i materiallära. Det finns förstås mer filmer på vår kanal, främst i hållfasthetslära, lite mekanik och maskinelement. Följ oss på YouTube eller och på LinkedIn, Facebook, så får du de senaste filmerna. Jag är mån av att jag hinner producera något och har, ja, så. Okej, ha det bra. Hej!